Hej och välkommen till den här svenska övningsberättelsen. Idag ska jag visa dig ett enkelt och hjälpsamt sätt att förbättra ditt svenska tal. Det kallas shadowing-tekniken. Vad är shadowing? Shadowing betyder att du lyssnar på någon som talar svenska och sedan upprepar orden direkt efter dem. Försök att kopiera rösten, hastigheten och känslan hos talaren. Du pratar nästan samtidigt som dem, som deras skugga. Det är därför det kallas shadowing. Den här metoden kan hjälpa dig att prata tydligare, förstå svenska bättre och känna dig mer självsäker när du pratar. Nu ska jag berätta en historia. Historien berättas av en flicka och hon är också huvudpersonen i berättelsen. Historien heter Min resa till flygplatsen. Är du redo? Låt oss börja. Mitt namn är Lina. Jag är 22 år gammal. Jag bor i en liten stad med min mamma och min yngre bror. Jag arbetar i en bokhandel. Jag gillar mitt jobb eftersom jag verkligen älskar att läsa böcker. Men en dag hände något ovanligt. Det var en regnig morgon. Jag vaknade tidigt och tittade på min telefon. Det fanns ett meddelande från min bästa vän, Maja. Meddelandet sa: Lina, snälla kom till flygplatsen idag. Jag behöver dig. Klockan 12, terminal 3. Jag kände mig förvirrad. Varför ville Maja att jag skulle gå till flygplatsen? Hon förklarade ingenting. Jag försökte ringa henne, men hennes telefon var avstängd. Jag tittade på tiden. Den var redan klockan 10 på morgonen. Jag hade bara 2 timmar. Så jag tog snabbt på mig mina jeans och en rosa jacka. Jag tog mitt paraply och min väska. Sedan sa jag till min mamma: Mamma, jag måste åka till flygplatsen. Maja bad om hjälp. Min mamma såg lite orolig ut, men hon sa: Okej, var försiktig Lina. Jag gick ut och tog bussen. Vädret var kallt och regnigt. Bussen var väldigt full så jag var tvungen att stå hela tiden. Jag tittade ut genom fönstret om och om igen. Himlen var mörkgrå och jag kunde se flygplan långt borta i himlen. Efter en stund kom bussen fram till flygplatsen. Flygplatsen var enorm och mycket bullrig. Människor gick snabbt, pratade högt och drog sina resväskor bakom sig. Jag började leta efter terminal 3. Det tog mig ungefär 10 minuter att hitta den. Men när jag kom dit var Maja inte där. Jag väntade i 10 minuter. Sedan 15 minuter. Sedan 20 minuter. Fortfarande ingen Maja. Jag började känna mig nervös. Jag tittade runt i terminalen. Många människor satt, väntade eller kollade sina telefoner. Sedan lade jag märke till en flicka som satt nära ett stort fönster. Hon hade en resväska bredvid sig och hon grät. Jag gick långsamt fram till henne. Är du okej? Frågade jag försiktigt. Hon tittade upp på mig. Hennes ögon var röda. Jag missade mitt flyg, sa hon tyst. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag satte mig bredvid henne. Jag heter Lina, sa jag. Kanske kan jag hjälpa. Hon berättade att hon hette Sara.
Hon kom från en annan stad för att besöka sin pappa. Men hon kom för sent och flygplanet hade redan åkt. Jag tog en liten flaska vatten ur min väska och gav den till henne. Vi pratade i några minuter. Hon verkade snäll och artig. Tack, sa hon. Du är väldigt snäll. Just då började min telefon ringa. Det var Maja. Jag svarade snabbt. Lina, var är du? Frågade hon. Jag är vid terminal 3 och väntar på dig, sa jag. Åh nej, sa Maja. Jag menade terminal 2. Jag är här och jag är verkligen rädd. Snälla kom snabbt. Jag sa hej då till Sara och sprang mot terminal 2. Mitt hjärta slog väldigt snabbt. När jag äntligen kom fram såg jag Maja sitta på golvet. Hon grät. Maja, ropade jag. Hon tittade upp och ställde sig snabbt upp. Sedan sprang hon fram till mig och kramade mig. Lina, jag visste inte vem jag annars skulle ringa, sa hon. Jag är verkligen rädd. Vad hände? Frågade jag. Hon såg sig nervöst omkring innan hon började prata. Jag tror att någon följer efter mig, sa hon. Jag blev förvånad. Vem? Varför? Frågade jag. Jag vet inte, svarade Maja. På bussen till flygplatsen såg jag en man som stirrade på mig. När jag gick av bussen gick han också av. Jag sprang in på flygplatsen och försökte gömma mig. Det är så många människor här, sa jag. Kanske var det bara en slump. Nej, sa Maja tyst. Jag såg honom igen nära kaféet. Plötsligt pekade Maja över hallen. Det är han, viskade hon. Jag vände långsamt på huvudet. En man med en svart keps och en brun rock stod nära utgången. Han tittade ner på sin telefon. Mina händer kändes plötsligt kalla. Stanna här, sa jag till Maja. Jag ska prata med honom. Men innan jag kunde röra mig tittade mannen upp på oss. Sedan vände han sig om och gick snabbt därifrån. Vi stod där utan att röra oss. Vi såg honom försvinna i folkmassan. Tror du mig nu? Frågade Maja. Jag nickade långsamt. Vi satt tysta i några minuter. Sedan sa jag, låt oss prata med flygplatspolisen. Vi gick till informationsdisken och förklarade allt. Personalen lyssnade noggrant och sa, oroa er inte. Vi ska kontrollera säkerhetskamerorna. Efter det kände vi oss lite tryggare. Maja tittade på mig och log. Jag har tur som har dig, sa hon. Jag log tillbaka och sa, nästa gång, snälla, säg rätt terminal. Vi började båda skratta. Men innerst inne kändes något fortfarande konstigt. Varför tittade den mannen på Maja? Var det bara ett missförstånd eller var det något annat som hände? Jag tittade på Maja och sa, låt oss åka hem, men vi måste vara försiktiga. Hon nickade. Vi gick ut tillsammans. Det regnade fortfarande. Jag öppnade mitt paraply och vi satte oss i en taxi. När vi satt i baksätet tittade jag ut genom fönstret. Och då såg jag något. Det stod en man utanför. En svart keps, en brun rock. Han tittade på vår taxi. Taxin började köra. Regnet
knackade mot fönstren. Maja höll min hand hårt. Jag tittade tillbaka igen genom glaset. Mannen stod under ett träd och tittade fortfarande på oss. Mitt hjärta började slå snabbare. Maja, viskade jag. Han är fortfarande där. Han såg oss åka. Maja tittade ut genom fönstret. Hon såg honom också. Hennes ögon blev stora av rädsla. Tror du att han kommer att följa efter oss? Frågade hon tyst. Jag vet inte, sa jag. Men vi åker inte hem, sa jag tyst. Vi måste tänka noga. Jag pratade med taxichauffören. Herrn, kan ni köra oss till det stora köpcentret i staden istället för hem? Föraren nickade. Visst. Han svängde bilen och körde i en annan riktning. Jag tittade genom bakrutan. En svart bil svängde in på samma väg bakom oss. En kall känsla gick genom min kropp. Maja, sa jag tyst. Den där bilen, den följer efter oss. Maja vände långsamt på huvudet och tittade bakåt. Hennes ansikte blev blekt. Det är han, viskade hon. Samma man. Den här gången körde han bilen. Varför gör han så här? Frågade Maja. Jag känner honom inte ens. Jag visste inte vad jag skulle säga. Jag hade inga svar. Snart kom vi fram till köpcentret. Köpcentret var stort, ljust och fullt av människor som gick överallt. Vi betalade snabbt chauffören och skyndade oss in, men mannen gick inte därifrån. Han parkerade sin bil och kom in i köpcentret efter oss. Vi började gå snabbare. Först gick vi in i en skobutik. Sedan gick vi in i en klädbutik. Maja tittade bakom oss igen. Han är fortfarande där, sa hon nervöst. Jag höll hennes hand hårt. Vi måste hitta säkerhetspersonal, sa jag. Efter några minuter såg vi en säkerhetsvakt som stod nära informationsdisken. Herrn, sa jag, en man följer efter oss. Kan ni hjälpa oss? Vakten såg allvarlig ut. Kan ni visa mig vem han är? Frågade han. Vi pekade över hallen. Mannen med den svarta kepsen gick långsamt i närheten. Vakten gick fram till honom. Herrn, sa vakten, varför följer ni efter de här flickorna? Mannen såg förvånad ut. Jag följer inte efter dem, sa han snabbt. Sedan pekade han på Maja. Hon är min syster. Maja tog ett steg bakåt i chock. Va? Det är inte sant, ropade hon. Vakten rynkade pannan. Herrn, var snäll och följ med mig, sa vakten. Plötsligt försökte mannen springa därifrån. Men 2 andra säkerhetsvakter kom och stoppade honom. Snart ringde de efter polisen. Maja och jag satt på en bänk och väntade. En snäll kvinna från ett café i närheten kom med 2 koppar varmt te till oss. Majas händer skakade. Jag lade försiktigt min arm runt hennes axlar. Det kommer att bli bra, sa jag. Efter en stund kom poliserna. De ställde många frågor till oss. De tittade också på säkerhetskamerorna från köpcentret. Senare kom en polis tillbaka för att prata med oss. Ni hade rätt, sa han.
Den mannen har följt efter er sedan flygplatsen. Jag blev förvånad. Varför gjorde han det? Frågade jag. Polisen förklarade att de hade hittat många bilder på Maja i mannens telefon. Han hade också sparat hennes namn och hemadress. Maja såg chockad ut. Men hur? Frågade hon tyst. Vem är han? Polisen sa: Vi undersöker fortfarande, men det verkar som att han kan vara en privatdetektiv. Någon kan ha betalat honom för att hålla koll på dig. Maja skakade långsamt på huvudet. Nej, det måste vara han, viskade hon. Jag tittade på henne. Vem? Frågade jag. Hon tittade ner på golvet. Min ex-pojkvän, sa hon tyst. Vi gjorde slut förra månaden. Han var väldigt arg. Polisen nickade. Det kan vara orsaken, sa han. Men vi kommer att fortsätta utredningen. Maja började gråta tyst. Jag var så rädd, sa hon. Jag kramade henne. Det är okej, sa jag till henne. Du är trygg nu. Efter några timmar sa polisen att vi kunde gå. De sa att de skulle kontakta oss om de behövde mer information. När vi gick ut från köpcentret regnade det fortfarande. Men den här gången kändes regnet lugnt och fridfullt, som om det dåliga ögonblicket äntligen var över. Vi tog en annan taxi och åkte hem. Under resan somnade Maja med huvudet på min axel. Hon såg trött ut men också avslappnad. När vi kom fram till mitt hus öppnade min mamma dörren. Hon såg väldigt orolig ut. Var har ni flickor varit? Frågade hon. Jag såg nyheterna. Något hände på flygplatsen. Jag berättade hela historien för henne. När jag var klar kramade hon oss båda hårt. Ni är mycket modiga flickor, sa hon. Den natten kunde jag inte sova. Jag fortsatte att tänka på allt som hade hänt. Meddelandet, flygplatsen, Sara och den konstiga mannen med den svarta kepsen. Så många saker hände på bara en dag. Men jag kände mig också stolt över mig själv. Jag hjälpte en främling. Jag skyddade min bästa vän. Och jag höll mig lugn även när jag kände mig rädd. En vecka senare hände något fint. Jag arbetade i bokhandeln och hjälpte en kund att hitta en bok. Plötsligt hörde jag någon ropa mitt namn. Lina! Jag vände mig om. Det var Sara, flickan från flygplatsen. Hon log stort. Jag hittade dig, sa hon glatt. Jag skrattade. Du kom ihåg namnet på min bokhandel. Hon nickade. Jag ville tacka dig igen. Du hjälpte mig så mycket den dagen. Senare satt vi tillsammans och drack kaffe. Hon berättade att hon till slut träffade sin pappa samma kväll. Nu bodde hon i vår stad. Jag känner inte många människor här, sa hon. Kan vi bli vänner? Jag log. Såklart, sa jag. Det skulle jag gärna vilja. Den dagen förstod jag något viktigt. Ibland händer skrämmande saker i livet. Ibland förstår vi inte varför saker händer. Men när vi är modiga, när vi hjälper andra och när vi fortsätter att vara snälla kan bra saker komma tillbaka till oss. Jag gick till flygplatsen bara för att hjälpa min vän, men jag fann mer än så. Jag fann mod.
Jag fann en ny vänskap och jag upptäckte min egen styrka. Nu är det din tur att öva. Titta på berättelsen igen, pausa efter varje mening. Upprepa orden med hjälp av shadowing-tekniken. Försök att kopiera rösten, känslan och rytmen. Tala tydligt och med självförtroende. Det här är ett bra sätt att förbättra din svenska. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen. Fler shadowing-berättelser kommer snart. Tack för att du lär dig med mig. Vi ses i nästa lektion.